And Neo, Objective Neo, sekarang kita menanamkan na integranso. Rita figuren o spegla den i linjen, inte exakt som jag gjorde, men den här punkten ska vara i den här punkten. Och sen den där punkten ska vara i den här punkten. Och den punkten ska vara någonstans här. Och den andra punkten. Så det skulle se ut så. Och då har man speglat den.